Till exempel den här är ju väldigt fin. Har du, jag vet inte om du har sett skuggan, den här silvriga klänningen. Bara skuggningen blir ju otroligt vacker om man nu får flumma iväg sådär. Fransar, väck och ja, läckra skuggor. Bea Senfelt gör modeplagg helt i papper. Inget du eller jag sätter på sen måndag. Kläderna gränsar till konstverk och bland kunderna finns artister som Christina Aguilera och Björk. Från och med söndag går plaggen och ser på Landskrona museum. Det här är ju en skumgummigrund som de här är påsydda på. Så det tar sin lilla tid att konstruera den och sen sitta faktiskt... Att för hand sitta och sy fast med trekanterna tar ju väldigt lång tid. Med pappret som material kan Bea Senfelt jobba nästan som en arkitekt med sina kreationer. Här bad vi henne visa hur hon viker en liten detalj. Ja, allt går att ha på sig. Vissa grejer är ihopdraperade och sådär. Men allting går att snöra ihop eller klämma på sig på ett eller annat sätt. Idag så tycker jag att mode konsumeras alldeles för mycket tvådimensionellt. Man sitter framför sin dator och kollar i modebloggar och sådär. Utan man ska se, när man får chansen ska man se mode tredimensionellt. Och då pratar inte jag om att man ska gå till en butik och kolla på en stickad tröja. Utan man ska se hantverk och mode när den är i sitt esse.